Hej Peje! Ja, här kommer Helena igen. Jo, idag tänker jag göra 10 snabba frågor med Anna Andersson. Ni har säkert, om inte ni vet vem Anna Andersson det är en från YouTube. Och min bästa vän. Men jag ville bara säga en sak. Jag kommer ställa snabba 10 frågor. Och hon ska svara på. Men slutet av den här videon kommer Anna Andersson berätta vad hon ska säga till er. Så lyssna noga slutet av videon. Men jag säger i god tid när ni ska lyssna noga. Så gilla den här videon och prenumerera på min YouTube-kanal så vet jag att ni gillar den här videon. Och ni kan gilla den här videon. Videon för att hon ska vara med på mer på min YouTube-kanal. Så vi startar med de här 10 snabba frågorna. Anna? Jag har redan börjat, det visste jag inte. Vad gör du? Jag vet inte, jag är bara lite flummig, jag är inte så bra. Kan jag ställa de här frågorna? Ja. Tack. Jag ska inte somna och gäspa som jag brukar göra i mina videos här. Jag har mina sina puffar först. Okej, ja. Aha, där kom du upp. Jag trodde det var där nere. Okej. Gillar du tennis? Nej, inte så värst. Gillar du ballonger? Heliumballonger blir bättre än vanliga ballonger tycker jag. Samma här. Gillar du att tvätta? Kan hända, men inte så ofta. Gillar du din familj? Mest min pappa, för han betyder jättemycket för mig. Är det någon annan? Min farbror också. Fast hon är uppe i Umeå just nu. Så vi får väl se när hon kommer hem. Därifrån. Gillar du att få sendrag? Nej, jag kan få det oftast på höger fot. Eller så kan det bli vänster, jag vet inte. För det mesta är höger, va? Ja. Det är samma med mig också. Ja, inte kul alls, men vissa gillar att få sendrag. Gillar du ljus? Värmeljus? Doftljus? Doftljus gillar jag mest och det är jättemysigt på hösten tycker jag. Bra. Går alltid på ljusparty varje höst? Ja, du gör, men inte jag. Ja, men jag är inbjuden varje gång. Ja, men bjud in mig också då. Får göra det i höst. Någon gång. Tyst då. Gillar du dikter? Japp, jag skriver jättemycket dikter och låtar faktiskt, men låtarna blir ju lite svårt eftersom inte jag är så bra på att sjunga, men vissa tycker jag är bra på att sjunga, vissa inte, så jag vet inte hur jag är som person på att sjunga, men jag kanske kan göra en cover någon gång om ni vill. Så kan ni skriva det i mitt kommentarsfält eller min mail som Linnea kan veta skriva i någonstans i videon. Men, eller i beskrivningen förstås. Kan hon ju lägga in också. Eller vill de att de ska likea den här videon som vet att du ska läsa någon av dikterna? Ni kan också likea också förresten som Linnea säger om ni vill höra mig sjunga någon gång någon låt, men inte någon för svår. Men någon ganska enkel i alla fall kan ni ju försöka. Tipsa mig om. Kommer det vara engelsk eller svensk? Svenskt först, tror jag. Du vet att jag kan inte engelska, det är därför jag är svenska. Låter ja, det hur? Men jag tar nog svenskt först. I början? För de tittarna som kanske inte kan så mycket engelska först. Så får vi se sen framöver om det blir engelska eller inte. Okej. Okay. Gillar du tårta? Jag älskar tårta, jag kan äta typ en halv prinsessbak. Precis tårta helt själv, om jag orkar. Men jag ska försöka att minska min sötsuget just nu. Och i helgen så ska jag testa. Alltså jag ska nog göra det någon gång. Men jag vet inte om jag ska göra det någon gång i min video. Men kanske det kan hända att jag testar kokosnötchips. Jag vet inte, kokosnötchips i alla fall. Som är inte godis i alla fall. Så vi får se. Inte panna kokonat. Jaja, jag har inte kommit på den låten som jag har kommit på själv. Med den låten. Gillar du killar? Eller gillar du tjejer? Eller både och? Jag är straight. Kan du utveckla svaret?
för mina tittare? Om ni inte vet vad stöjt är, det kan jag förklara för er i någon annan video också i min på min YouTube-kanal om ni vill veta mer. Så, ja. Men du är inte som mig, att jag är bisexuell? Nej. Okej. Okay. Det jag var det typ förut, men inte nu längre, för då, nu känner jag att jag är straight och jag är nöjd för den jag är, och jag är nöjd, eller är stolt över de som är bisexuella, pansexuella och allting sådana där saker som finns nu ute. Så jag är stolt över dem och hur de verkar vara sådär. Och jag är väldigt, väldigt stolt över min bästis Linnea. Över att hon har lyckats komma ut nu med sin läggning och sånt. Så jag är jättestolt över henne. För mina tittare i alla fall. Ja, du vet vem du när jag snackar om. Ja, ja. Och sista. Gillar du Linneas YouTube-kanal? Alltså, moi. Jag har inte tittat på den så mycket, men jag tittar då och då när jag har tid. Och orkar. Ni hör va? Ja, men det var den här videon. Så gilla den här videon och prenumerera där uppe. Oj, nu ser ni. Där uppe. Någonstans. Inte på annans ansikte, men någonstans. Där uppe. Men nu tänkte jag säga att tacka för mig i den här videon. Och Anna tänker säga något. Så lyssna noga. Hej allihopa. Det här är Anna Andersson som jag heter på min YouTube-kanal förut, men nu har jag funderat på att byta namn på min YouTube-kanal för jag har så svårt att välja. Och ni får två alternativ, tror jag. Ja, två alternativ. Antingen Annas puffar eller någonting sånt. Eller Annas värld. Någonting mellan de två. Jag har inte bestämt mig riktigt än. Eller så får jag bli Anna Puff också. På tredje alternativet. Men jag vill bara meddela att jag har tagit bort min Snapchat tyvärr, för att jag tycker den är lite tråkig och sådär nu, för att det händer inte så mycket där och det är typ inga som skriver till mig eller någonting sånt. Men jag har i alla fall Kick. Det har jag, men den är inte jag ut här för jag orkar inte. Och jag har Ask också. Och där heter jag Lilla Ugglan, så det är bara att följa där om ni vill kolla min där. Sen så, vad har jag mer? Jag minns inte vad hon håller på att skriva här. Insta? Just det, Instagram har jag också. Och där heter jag Anna.banana.andersson. Anna chatten. Det var Linnea som lät, men det är i alla fall så jag heter i alla fall på min Instagram. Och om ni vill veta mer om mitt liv och sådana där saker, eller komma på idéer, tips och jag kan göra på min YouTube-kanal, så kan Linnea länka det i beskrivningen eller här i min e-postadress kommer jag vill säga sen i min video istället, så slipper Linnea tänka på det. Och mycket mer. Så nu var det så bra, sina puffarna, så hörs vi.